Välkomna tillbaka till min kanal. Jag måste ha lite torrschampo i håret för mitt hår är jättefettigt. Detta torrschampo luktar för jävla äckligt för att det luktar kokos. Hata kokos. Jag kom lite av mig i mitt lilla schema som jag hade idag för att jag ringde min mamma i morse när jag gick, men hon sa inte då. Sen ringde hon mig nu senare, så då pratade vi en stund och så kom jag helt av mig i det jag skulle göra. Men idag så tänkte jag i alla fall att vi tillsammans ska gå igenom allt mitt smink, för att jag, hela mitt sminkbord är kaos. Allting är kaos, alltså jag behöver verkligen rensa och städa ut. Och jag har ju smink på två platser. Här är ju så jävla stökigt, men jag har ju smink i den här hortsen. Så har jag tre lådor. Och sen så har jag ju smink här. Ovanpå bordet. Och även i sminkbordet. Så det är ju en del saker. Dock så har jag ju faktiskt rensat som fan bland mitt smink. Alltså jag hade ju jättemycket smink innan. Men jag har faktiskt rensat ut extremt mycket. För att jag vill liksom inte ha 20 miljoner olika sminkprodukter. Alltså jag vill ha mycket mindre smink än vad jag har nu. Men en del grejer vill jag inte göra mig av med. För att det har varit dyrt och jag kanske får användning för det någon gång. Men jag skulle ju vilja ha... Kan du sluta titta på mig? Jag tittar kärleksfullt på dig. Du kan ha med dig i din jävla blocka då när jag säger sådär. Och du bara hatar på mig. Nej, men jag vill ha så här. Jag vill ha grejer som jag använder dagligen. Det är det jag vill ha. Inte massa onödigt skit som bara ligger. Så jag ska försöka rensa ut lite idag. Och så behöver jag organisera om, för just nu är det kaos. Som i sminkbordet, jag hittar ingenting. Och i sminkbordet så ligger det för alldeles för många produkter. Jag vill minska ner det till det som jag faktiskt använder. Och det andra får ligga i hortsarna. Då öppnar vi första lådan. Och här har jag ju försökt organisera upp det lite. Med att här är basprodukter. Jag har prover här. Det här är ett shampoo. Och det här är en foundation. Den här hade jag faktiskt kunnat lägga. Jag har lite olika färger. Jag hade kunnat lägga denna i mitt sminkbord så att jag faktiskt kan testa den. Vi har lite puder, alltså jag använder aldrig de här, men jag tänker att alltså puder blir inte direkt dåligt, så det kan ligga där. Detta är mitt favoritpuder. Det är det jag använder när jag sminkar mig. Jag gillar den här primern, så jag kommer spara den. De här highlightersarna från Milan är jättefina, så sparar jag också. Jag sparar också den från Colourpop. Alltså här är ganska bra utrensat. Dessa är också jättefina, de här highlightersarna från Wet n Wild. Även de här rougen är också jättefina. Och denna, jag glömde bort att jag hade, den är jättefin. Sen har jag denna jag sparar. Den är också fin. Alltså jag behöver ju inte allt det här. Men jag har ju det, så jag kommer ju faktiskt behålla den. Här tror jag ju att jag kan rensa lite. Denna ska jag faktiskt ta upp för att min CC cream är slut. Och det är denna jag alltid använder. Denna ska jag slänga, jag hatar denna. Denna behåller jag för att den här kan vara bra att blanda ut om jag behöver mörka en foundation. Denna ska jag faktiskt ta och testa. Så den ska jag ha i mitt sminkbord, för att jag för mig att jag tyckte om den här väldigt mycket. Men sen de här andra tänker jag att jag behåller här bara. Den här tycker jag verkligen inte om. Den här Stay Naked Foundation. Den är jättedålig. Och sen här i den här lådan har jag Mineral Foundation. Och jag använder ju typ aldrig det. Jag hade ett tag när jag använde det hela tiden. Men nu för tiden gör jag typ aldrig det. Men jag kanske kommer in i en period igen när jag tycker om det. Så att jag behåller det där. Till nästa låda. Och här har jag paletter. Jag kommer att behålla alla mina Colourpop paletter. För alltså de här är svåra att få tag på. Man måste beställa från Colourpop från USA. Man måste importera, betala tull, bla bla bla. Så de kommer jag definitivt behålla. Sen har jag lite så här Kaleidos paletter. De här är också ganska svåra att få tag på. Alltså jag kommer ju typ inte så här använda dem dagligen. Men ja, jag kommer att behålla dem också. Den här är faktiskt väldigt fin. Tror inte den säljs längre. Den här hade jag faktiskt kunnat byta ut
Jag hade kunnat ha den här som, så att jag kan ha den här som min ögonskugga. Sen har jag en som är lite större. Sen har jag två paletter från Odens Eye. Alltså jag har typ aldrig använt dem här. Inte alls mycket. Men jag kommer behålla dem. Och sen så har jag paletter från Juvia's Place. Den här är jättefin. Jättefin. Men de vill jag också behålla. Alltså jag tror faktiskt att jag kommer göra mig av med dessa. Jag tror inte jag kommer använda dem. Och här är fler Colourpop-paletter. Som jag också sparar. Den här använde jag skitmycket för. Tyckte den här var jättebra från Revolution. När jag gjorde contour och sånt här. Men jag lägger aldrig contour mer. Så jag använder inte denna så mycket. Men jag tänker att den... Alltså jag kanske kommer in i en period när jag tycker om det igen. Den här har jag typ aldrig använt. Den här tycker jag om jättemycket för det är jättefina highlighters. Om man tycker om att ha en highlighter i en konstig färg. Det gör inte jag så ofta. Men det är kul att ha. Och den här är jättefin också för här är liksom alla rougefärger man kan tänka sig. Så den vill jag absolut ha kvar. Jag tror till och med att jag ska ha den här i mitt sminkbord. Så att jag kan använda den här dagligen. Så ja. Då öppnar vi tredje lådan. Och här har jag läppprodukter och lite typ ögongrejer och sånt här. Mina MAC läppstift kommer jag att ha kvar. Jag tror faktiskt att jag ska flytta. Om jag kanske kan ha den här i sminkbordet så vill jag nog ha den i sminkbordet. Här är lite lösögonfransar. De ligger bra där tänker jag. Sen så har jag lite så här stenar. Alltså ett tag höll jag på väldigt mycket med smink. Och var det kul att ha såna här saker. Alltså jag sparar ju det för att om jag skulle få för mig att göra någonting kreativt så har jag. Men här kan jag nog rensa lite. Den här är typ helt uttorkad. Den här EOS lipbalmet. Så den får åka. Okej, den här ska jag faktiskt lägga i min... I mitt sminkbord också för att det ögonbrynsgelet jag har där håller på att ta slut. Så jag hade behövt ett nytt. Alltså sen har jag sån här glitter eyeliner som jag typ knappt har använt. Och andra färgade eyeliners och sånt. Så jag tänker att jag ska behålla det. Men ja, det är knappt använt. Den här vill jag nog... Oj! Kolla! Den här vill jag ha vid sminkbordet för jag tänker att den här kan jag faktiskt ha användning för. En läpppenna jag inte kommer använda den så länge vi. Alltså den här fortfarande går att använda och inte uttorka. Det är helt sjukt. Det är en eyeliner. Och den här, alltså jag tror den här är typ 7 år gammal men den har inte tagit ut den. Det är lite sjukt. De här tycker jag om. Så jag tänker att jag behåller läpppennor och sånt här. Att jag använder ju typ aldrig det för att jag tycker inte det är så bekvämt. Men jag kanske får för mig att göra det någon gång. Här var en till ögonbrynsgel, den kan jag också ha där borta. Den här kan jag faktiskt slänga för att jag har en ögonfransbröja som jag tycker om och den här är inte särskilt bra. Så. Så här är det jag tänker att jag ska flytta in i mitt sminkbord så att jag använder det. Och sen det här ska jag slänga. Vi ska faktiskt ta och göra lite lunch nu. Innan jag börjar äta så måste jag bara ta en visningsbild. När jag äter maten för att jag ska göra en live ikväll. Och så måste jag fixa visningsbilden i förhand. Titta. Jag bara slå i mitt ben lite. Vi måste faktiskt åka och handla för att allting är typ slut. Och vi har ju planerat att vi ska äta nudlar till lunch. Och då behöver vi soja, soja är slut. Ja. Så vi behöver åka och handla lite smågrejer för att fylla på. Jag är ganska stressad idag. För att jag är stressad över livestreamen som jag ska ha ikväll. Så jag håller på att stressa sönder för att jag ska hinna bli färdig med allting i tid. Tills jag ska ha den. Men vi ska åka och handla. Sen så måste jag fixa med streamen och visningsbilderna när jag kommer hem. Och sen så får jag fortsätta... Rensa sminket inne i badrummet.
ingen avstämning idag. Jätteskönt, för sen vi skaffade ICA-kort och jag skaffade mitt egna ICA-kort så har vi fått en avstämning varenda gång vi har handlat. Hela avstämning. Så det har varit väldigt tråkigt. Men den här gången så slapp vi. Vi handlade allt möjligt. Jag ska ju göra en mukbang ikväll på min live, för att det var någon av er som ville säga det. Och då tänkte jag ska göra nudlar och sen så ska jag göra sån här typ, inte dumplings men typ, och då var man ispapper. Sebbe har fyllt på sitt läskförråd, så jag har 4 läsk. Sen så köpte vi faktiskt popcorn och kostar 10 kronor. Det är alltid nice att ha hemma. Lite i kaffe. Vi köpte 2 flaskor med japansk soja, för det det går alltid åt här hemma, så jag använder soja i typ allting jag lagar. Lite mjölk. 2 förpackningar med tofu. Jag ska både marinera och steka, och sen så ska jag även ha i de här dumplingsen. Och vi köpte grädde, och sen så köpte vi sån här semlor som man kan göra själv. Så tänkte vi att vi ska göra marsansås och göra vaniljsemlor. Morötter. Och sen till sist så köpte vi kött, för att jag ska göra köttfärssås till Sebbe. För han ville äta spaghetti köttfärssås, men jag ville äta de där typ dumplingsen istället. Så han äter det, jag äter dumplings. Jag har glömt att ta min shot idag. Skål. Nu blev det dags att gå på sminkbordet. Alltså det är så starkt här på, så jag behöver fixa med det sen också och torka av. Det var länge sedan jag gjorde det. Men framförallt rensa ut det som är i lådan. Så här ser det ut i min lilla sminklåda. Så här tänker jag att jag bara ska ta ut det här och rensa sen. Som de här ögonskuggspaletterna, de ska jag lägga tillbaka. Den här ska jag faktiskt göra mig av med. Den här, tycker inte om den så mycket. Den här ska jag lägga tillbaka. Denna ska också lägga tillbaka. Och den här. Jag ska också lägga tillbaka den här. Kajas foundation hatar jag, och alltså allting är bajs med den här. Den här tycker jag om, Estée Lauder's Double Wear. Men jag använder inte den så ofta just nu, så den ska jag få åka tillbaka till hårt sen. Samma sak med Max Face and Body. Jag skulle vilja ha den här i en ljusare färg, så att jag kan använda den alltid, för jag har C4 och jag är inte så här mörk längre. Den ska lägga tillbaka, den ska lägga tillbaka. Denna ska slänga, den här primern. Min MAC Fix Plus som nästan är helt slut. Du måste köpa ny sådana sen. Jag tycker om att förvara sminket i de här, så ligger det liksom inte direkt på, alltså det här vita, för att då blir det så himla skitigt. Gud! Det är svårt att filma här, för här är gud vad det skakar. Här är inte så mycket plats. Jag har lite så här saker som jag vill använda upp. Milks Hydro Grip Primer, så jag ska använda upp den bara. Sen så har jag den här nya primern, jag fick ju den i ett pressutskick från Benefit. Jag har använt den nu i några dagar. Jag tycker faktiskt om den väldigt mycket, jag har den på mig idag. Just det, jag ska hämta de grejerna som jag skulle ta in här. Jag hade ju de här sakerna som jag ville ha. Sissy Creamer, för den använder jag ju dagligen. Och sen så tänkte jag att jag skulle testa på den här serum foundation och se om jag gillar den. Den ser ganska ljus ut, men den oxiderar ganska mycket så den blir mörkare. Så jag tänker att den här kan jag ha om jag väljer att ha brun utan sol på mig någon gång. Sen så tänkte jag att jag skulle prova den här foundationen från Make the Make. Och sen så var det råpaletten. Jag tänker att jag lägger den här på en plats. Jag får inte plats i så, så jag lägger den här på sidan. Jag använder ju alltid min Dior-palett. Och sen har jag min concealer. Jag tänker att jag ska ta bort alla rouge som jag har liggandes här just nu. För att nu har jag ju tagit rouge-paletten och där är ju verkligen massor av olika färger att välja mellan. Så då behöver jag inte
de här, även fast jag tycker om de här jättemycket. Men eftersom jag har så mycket smink som jag har, så tycker jag om att byta upp det lite då och då, så att jag faktiskt använder allting. Det är ju lite skillnad om man bara har, alltså mängden som man använder, då behöver man inte byta ut det. Men jag vill gärna, för att jag tycker ju om produkterna, så vill inte göra mig av med dem. Bara för att jag liksom inte vill ha mycket saker, utan då vill jag hellre försöka använda upp det och sen slänga det efterhand. Den här ska jag slänga nu, för den här är slut. Jag har verkligen tryckt ut allting jag kan. Det enda jag hade kunnat göra är att klippa upp den, men jag får säga hej då. Någonting jag också har liggandes här är Max Pro Longwear Concealer. Jag använder ju aldrig concealer under ögonen faktiskt. Men om jag skulle behöva någonting mer fulltäckande så har jag det här. Ögonskuggs primer. Max Paint Pot är ju favoriten, men jag har ju också den här från NARS. Fan vad skitigt allting är. Tycker inte om den här så himla mycket, men jag har köpt den så jag får använda den. Vi har den här Elemis primer. Jag tänker att jag får ligga kvar också, för att det är inte jättemycket kvar av den, så jag vill använda upp den. Mina ögonbrynsprodukter vill jag också ha här. Favoriten är ju Max Shape, vad heter den? Shape Tape, nej. Shape and Shade Brow Tint. Det är som en tuschpenna. Tycker om väldigt mycket. Och sen så hade jag, det här är ju ögonbrynsgelet jag använder just nu. Sen hade jag de här två som får också ligga här, så jag kan använda dem. Och den här eyeliner. Ska jag prova den? Ja. Jag brukar aldrig använda så här kajal i vattenlinjen. Men jag kan försöka använda upp den. Kan jag ha den stående så här? Går den att stänga? Nej, det går inte. Skit. Jag får ha den stående här i fönstret. Där har vi läppstiftan. Sen så ska jag rensa ut min Sensai mascara för att den är slut. Hur är det med denna? Ja. Den är typ också slut. L'Oreal mascara. Ska jag lägga tillbaka Kaja bronzer för att jag använder inte den här. Den här ska jag faktiskt göra mig av med, för att den här var så jävla dålig. Anastasias Brow Freeze. Min har ju också blivit så här. Och den sög röv. Den var verkligen skitdålig. Mina ögonbryn liksom bara whoop, åkte tillbaka. Funkar inte alls för mig. Ska bara torka av denna lite. Jag kan lägga grejer här i också. Så här tänker jag att jag bara lägger resten av grejerna, typ min ögonskuggspalett. Jag ska se om rougen, ja rougen fick faktiskt plats här. Rougen, så här lite typ läpppennor, kajal. Min sån här återfuktning till läppar. Har jag något mer? Ja, facial spray. Min fix plus som är nästan slut, så jag vill inte använda den förrän jag köpte en ny. Just det. Jag skulle bara sortera lite i denna. Den här är lite äcklig, för här ligger mina sminkborstar och sånt. Jag har så här jättemånga såna här handskammar. Men jag tänker att jag behöver ju bara ha en här. Sen har jag 20 om 50-lapp. Gäller dessa pengarna fortfarande? Eller har de gått ur? Jag kan ingenting om kontanter. Jag hatar att ha kontanter. Hatar att betala kontanter. Hatar kontanter. Vet inte ens hur våra kontanter ser ut nu för tiden. Nu känner jag ändå att jag har lite mer ordning och reda här i mitt sminkbord i alla fall. Och så blev det en del produkter som jag ska göra mig av med. Okej, vi går in i nästa rum och så ska jag bara lägga tillbaka alla sakerna som jag inte vill ha kvar i sminkbordet. Och organisera in det i hortsen. Förresten, jag tror jag ska göra mig av med den när jag använder inte den sorten. Hej då. Kajas foundation och Kajas concealer får faktiskt, jag slänger den också. Som den här, alltså all olja som typ har funnits i denna foundation har runnit ut och allting jätteäckligt. Och alltså deras förpackningar på foundation, alltså suger. Och jag har sett så himla många som har haft samma problem. Så den, nej, jag hatar den för den är så ful på huden på mig. Så den får bort. Så, då har vi då alla basprodukter. Sen så har vi alla mina paletter. Och sen ögon- och läppprodukter här.
rent och snyggt. Nu måste jag verkligen fixa med det här med visningsbilden och allt annat som måste fixas inför streamen. Precis som förra gången så kommer jag ju streama från Sebbes dator. Har den tagit vägen? Här är en laptop, men inte är min. Ja. Nej, det var laptopen. Denna gången så kommer ju liksom bara, man säger maj, så jag ska inte ha några andra grejer liksom synas. För att jag kommer typ inte så här kunna titta på någonting i mina livestreams. Det är jävligt tråkigt, men jag var ganska säker på att det skulle hända, och det hände. Min video blev liksom copyright strikad typ 10 gånger. Så jag kommer ju typ inte kunna göra sånt. För att det kan ju påverka min kanal lite negativt, för om man får för många och det typ blir allvarligare, så kan YouTube ta ner ens kanal. Tyvärr. Jag blev inte så jättenöjd med visningsbilden som jag gjorde, men ja, det får vara som det är. För jag behöver faktiskt få upp den nu. Jag kan inte vänta hur länge som helst. Fan, jag vet inte hur jag ska göra med, jag ska prova att spela in bara, för att just nu har jag ingen mic inspelad. Jag vet inte riktigt, ljudupptagningen på datorn är inte det bästa. Hej, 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 jag äter, japp. Okej, vänta, var ska jag säga det? Var hamnade det? Det var ju där innan. Men vad fan? Innan kom det upp, förra gången jag gjorde kom det upp här. Okej, jag kan inte göra det nu. Alltså innan kunde jag så här göra någon sån här replay och spela in och så kunde jag titta på det. Men det kan man tydligen inte göra längre. Det var ju jättekul. Jag vet inte hur bra ni ser, men så här ser det ut. När man så här ska lägga, man ska så här lägga schedule en livestream. Så är det så här det ser ut. Och där är visningsbilden. Och sen trycker jag här på schedule. Så ligger den här, att den är där. Och så ska det komma upp, solen är här mitt mitt ansikte, men det ska komma upp, alltså ni som följer mig, ska det ska komma upp att det ska bli livestream liksom. Jag kan inte säga det för att jag kan inte följa mig själv. Jag gömmer mig här nere för solen. Men det är lite tråkigt när jag gör lives, för att jag kan inte koppla min kamera till datorn. Så jag måste använda min webbkamera, och det är jättedålig kvalitet. Så jag ber om ursäkt för det, men det är det enda sättet jag kan göra lives på. Men det blir lite bättre när jag har studiebelysning bakom, för då blir det i alla fall lite ljus, så att det blir lite bättre kvalitet än om jag bara sitter i totalt mörker liksom. Och som alltid så kan ni ju se mina lives i efterhand. Denna liven som jag gör idag finns på min kanal att titta på om man vill se på det senare. Eller om man inte hinner se på hela den dagen eller inte orkar, så kan man se på den senare, för det finns bara på min kanal. Mitt hår känns så himla platt, så jag ska bara fixa till lite med värmeborsten. Så här luggen ligger jättekonstigt. Lite roligare i alla fall. Jag tänker att jag kanske får fixa det lite innan livestreamen också. Vi ska testa att göra semlorna nu, för vi köpte ju såna här färdiga. Alltså det ser ut som hamburgerbröd. Vi har en sån här förpackning från någon gång när jag bakat tårta. 2 deciliter mjölk. 1, 2. Såklart ska vi ha grädde på också. Jag har en sån här liten spritsare. Kan du hålla den öppen? Du kan spritsa ut grädden fint. Det går inte så bra med marsansåsen. Den blir liksom inte stel. Ska man inte stoppa in den i kylskåpet så att den kyls? Den står bara, låt stå. 5-10 minuter. Men det har ju inte gått 10-15 minuter än heller. Jo, du har det. Nej, du har så bråttom. Ja. Sätt dig ner och lugna lite. Kom nu. Men Selma, du behöver inte se så jävla till. Det jag har gjort är att vi har marsipan, så jag har tagit pyttelite. Pyttelite på min. Marsipan har en massa. Nej, marsipan. Står du på? Marsipan är inte samma sak som mandelmassa. Är det inte? Nej. Smakar samma.
Det är ju mandel i marsipan, men marsipan är hårt. Det är mer du. Nej. Nej, skitsamma. Det förklarar varför det ser ut så här. Jag har lagt det på så fint. Alltså, jag... jag är ingen bagare. Nej, för det är mandel i marsipan, det är helt riktigt, men det är inte samma sak. Nej. Du öppnar ju fel. Marsipan med finare texturer och passar exempelvis till att göra figurer. Ja. Förbakning, pralintillverkning med mera passar dock mandelmassa mycket bättre. Så det här är marsipan. Och så måste det, i mandelmassa måste det vara 5% mandel. Marsipan behöver inte vara det. Så smakar inte mycket mandel. Men denna är ändå ganska god. Men det är kanske mandel du inte gillar. Jag gillar mandel. Ja, då borde du gilla mandelmassa. Men jag gillar mandelmassa. Men denna var helt okej. Ja. Ska det vara så här löst? Nej, det ska vara inte. Är den dålig då? Jag vet inte. Det kan ju vara det. Annars... Ja, det är bäst för 14... januari 2022, så det kan låta den är gammal. Mm-hmm. Ja, men då får du bara på grädden så är ett av sådana här som blir ingen massa någonting. Det är nog därför som den inte fäster. Vi köper en ny massa sås. Det luktar ganska konstigt. Ja, men det kan ju vara det att det är gammalt. Okej, massa sås är gammal. Det här kommer inte bli gott. Nej. Vad behöver vi sån på? Ja, det är socker. Ja. Ta det då. Men varför funkar det inte? Kan man ta för mycket i? Fan, det blir fult. Ja, men hur mycket jävla ska du ha på? Ingen hamburgare, vad håller du på med? Ja, men det känns som ett hamburgare. Ja, det. Kan man inte äta så? Nej. Nu andades in florsockret genom näsan. Ja. Vet du vad fan har jag gjort? Koksalt. Det är colombiansk socker här inne. Du har klistermärke i pälsen. Okej. Vi håller kvar dig här. Vi ska se. Kamma din mage. Har du tänkt? Ser du vad snäll mot henne? Hade man kanske kunnat få lov att ta lite på din mage? Nej. Sebbe? Ja? Har du velat komma så vi kunde klippa hennes klor? Precis. Ja. Kan man få en tass så man kan få... Du, det är lättare om du ligger ner. Oj! Du får ramla ner. Du? Lugn! Lugn! Lugn, lugn, lugn! Lugn! Lugn, lugn! Lugn i hela huset här. Men du, hallå, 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 lugna dig. Siri, lugn, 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 lugn. Nej, men du får ramla ner. Hon är så jävla stark. Kolla, det går jättebra. Jo. Jo. Vi är strax färdiga. Så. Ja. Vad duktig du var. Ja, du var jätteduktig. Nu är det godis. Nu får du godis. Nu blir det godis. Godis. Men ser du, jag ska inte klippa dina naglar där, jag lovar. Godis. Kom. Aj, nu är hon kränkt. Nu kom. Vad fan. Godis. Du ser, man har där.
jag har bara suttit och sökt lite jobb som jag hittade. Men nu så tänkte jag att jag skulle börja lite av maten som jag tänkte göra. För jag tänkte göra typ dumplings. Och i dem så ska jag ha kål, morötter och tofu. Så jag tänkte att jag ska bara förbereda allt det och blanda ihop så att det är färdigt. Och jag har ju aldrig gjort det här innan, så det blir första gången jag testar. Så jag vet inte om det här kommer bli gott eller inte. Så jag har skurit upp allting och sen så valde jag att smula i tofun. Så tänker jag att jag bara ska smaksätta det här. Om jag ska ta lite sambal oleg, alltså det är typ ingenting kvar. Sen så köpte vi ju soja och det är ju givet att det ska i. Sen så tänkte jag att jag skulle göra en dipsås till med soja och jordnötssmör. Jag tänker att jag gör det här idag och om det här är gott så har jag med en uppdaterad variant i en matvideo där jag visar hur jag gör och recept med mått. Men det här är vad vi har nu. Och sen eftersom det är mukbang och jag ändå kommer live typ i 2 timmar så tänker jag att jag ska skära upp lite morötter också som jag kan äta på under tiden så att jag har mer än en typ maträtt. Sen så använder man rispapper. Detta köpte jag, det var faktiskt väldigt många. Och så ska man använda 2 papper. Man förbereder risvattnet med, eller risvattnet, rispapper. Genom att lägga det i vatten. Och sen så lägger man en klick av den här blandningen på och så rullar man ihop det. Och sen så lägger man det man rullat ihop i 1 rispapper och rullar ihop igen så att det är 2 lager. Och sen så ska man steka dem i olja. Och det ser jävligt gott ut. Verkar jävligt gott. Så jag hoppas verkligen det är det. Sen har jag tänkt att jag bara ska koka vanliga nudlar. Och så har jag gjort en liten sås till nudlarna med soja, vatten, lite vinäger, chiliflakes, lite sirap och majsstärkelse. Det är snart dags. 44 sekunder kvar. Hej alla! Och välkomna till min stream. Nu är jag faktiskt färdig med liven. Hej Siri, ska du äta upp den sladden? Jo. Mm. Så jag ska bara plocka undan här lite. Jag har faktiskt inte upp all maten så jag behöver lägga det i en matlåda till morgon också. Mm. De här som jag gjorde var för övrigt sjukt goda. Så jag ska faktiskt göra så att jag ska visa er i en matvideo. Det kommer nog kanske ta lite tid innan den videon kommer ut för att jag har några andra idéer på matvideos som jag ska göra innan. Men jag kommer visa er recept på hur man gör dem. Kolla vem som sitter här. Håll koll på mig på toaletten. Sen sitter jag en till där. Med en skål med vatten som det inte längre är vatten i för att hon har hällt ut allting på golvet. Isan. Jag tänkte jag kunde visa er hur jag tar av mina lösögon för att jag fick en fråga på Instagram om hur jag gjorde. Så jag tänkte jag kan bara visa lite snabbt i denna vloggen också. För jag har, alltså de här lösögonfransarna som jag har på mig nu. Jag har haft dem här jättelänge. Jag tror nu jag har haft dem i 2 månader nu. Men jag använder en sån här pad. Och micellärvatten. Jag har den här från Garnier. Så tar jag ganska mycket. Och bara sätter den emot ögat så här. Och så låter jag den sitta här tills limmet har löst upp. Och fransen bara ramlar av sig själv. Och det brukar faktiskt gå ganska snabbt.
där var den kom av. Och som ni säkert kan se så är det ju så här limrester på. Och det jag brukar göra nu direkt är att bara pilla av dem. Så att fransen liksom blir rengjord nu direkt. Och jag använder ju aldrig så här mascara på mina fransar, utan jag tar ju på mig mascara innan jag har tagit på mig lösögonfransar. Så mina fransar blir inte direkt... Nu tappar jag nästan den. Mina fransar blir inte direkt skitiga. Nu använder ju inte jag lösögonfransar varenda dag. För att jag sminkar mig inte varje dag. Men jag använder ju ändå dem relativt ofta. Och jag kan ha ett par i flera månader. Alltså jag har varit så seg hela dagen. Alltså så här skittrött. Och känt mig allmänt på tråkigt humör. Jag har varit skitsur och arg hela dagen. Alltså jag och Sebbe, jag tror vi har bråkat typ så här 10 gånger idag. Men jag är på riktigt dåligt humör. Jag hoppas inte att man har märkt det i vloggen. Jag känner inte allt för att livea idag. Jag känner bara, åh. Men det var faktiskt skitkul. Så jag är jätteglad att jag gjorde det. Även fast jag kände att det var jobbigt innan jag skulle börja. Men det var jättekul. Och jag blev på jättemycket bättre humör under liveens gång också. Så det var jättekul. Tandborstning. Min tandborst är fortfarande urladdad. Men nu så ska denna lilla människa ta och gå och lägga sig. Jag hoppas att ni har tyckt om den här vloggen. Jag hoppas inte att du har märkt att jag har varit på dåligt humör. Men ni får ha det jättebra. Så ses vi i nästa vlogg igen. Hej då. About to leave. Already packing. Come with me. I'm not really asking.